vilka jävla idioter vi är egentligen som bara köper två gamla rishögar, bara sätter sin fucking ut på autobahn, ut i Europa, vinst eller plus, vi har så jävla mycket cash på fickan. Men hur eller hur, vilka fucking... Vem gör något sånt alltså, wow. Men alltså vi har tur med oss, Melvin. Länge. Allt är smält alltså. Allt är helt smält. Vi kommer ingenstans för tillfället. Satan! Tycker inte jag och Backman ska dricka med heller? Nej, men jag ska säga så här. Vi borde ju inte bli berusade så pass att vi hanterar det till ett sämre, i ett sämre stadie än vad vi gör. Utan... Nej, men vi har druckit två öl. Ja, jag säger det. Men i ert sällskap så brukar två leda till fyra. Ja, två leder till fyra, fyra leder till åtta, åtta leder till 16. Men vi har ju 16, så varför inte? Det är plussen. Det är plussen. Och när jag tittade då på den bilden du skickade från mig, så verkar det som att plussen är den svarta som är den som kommer underifrån där. Ja, ja exakt. Och den röda är ju av någon lustig anledning då gjord. Alltså egentligen skulle jag ju vilja att du tog den till en verkstad så att det inte blir fel. Efter många om och men så har det alltså brunnit i Jockes bil tre gånger. Det brinner i bilen för tredje gången. Fjärde gången. Ja, det är helt sjukt nu alltså. Har du öppnat där? Den? Ja, men det är kylare som det är det. Fan, det är röd. Fan, kolla. Ut om man kan. Ja, går du nu? Ja. Fan vad fett det var. Väntar vi in han då? Va? Vi väntar vi in han då? Wow. Alltså, snabbt uppdatering. Vi drar fläktremmen på motorvägen. Det stimar fruktansvärt mycket ifrån den här. Och efter vi har bytt en kylaraggregatsensor så sitter här fram. Och vi har dessutom köpt en ny termostat. Vilket vi nu inte behöver på Hans här som har... Ja, nu ser vi inte den, men den här andra T3-an som ni säkert såg bild tidigare. Han har alltså byggt om motorn allting själv, han har ett eget garage, han är bilmekaniker och han vill lägga sin fritid på att jobba med oss mot ett par öl och kanske några enstaka kronor. Men extremt tacksamma och nu är det tydligen, häng med. Jag hänger med. Nu är det tydligen ett litet hål här bak som behövs bytas. Och det är nämligen där nere, liten, kan du peka Jeppe? Precis, där. Det är alltså själva kylarvätskanbehållaren och där har blivit ett litet hål som sprutar upp kylan. Som tur är så får vi hjälp av Hans här. The best guy in the world. Best guy. I think I put him out. Yes. Men he lost water, right? Ja, som ni förstår så är ju Hasseman här konung på motorer. Han har ett helt jävla eget garage här som han fixar sina gamla motorcyklar i. Han har feta gamla bilar här. Alltså kolla, och den här feta gamla motorcykeln. Och inte mer med det, nog med det. Utan vi kommer in här. Så har vi ett helt jävla stall med gamla motorcyklar. Alltså kolla här. Så en gammal Harley här någonstans. Kolla här alltså. Man, den här gubben är YouTuber också. Va? Ja, det är ju så fett alltså. Det var den du. Ja. Det snackar vi
En gammal militär. Kolla, det var också helt. Hoppar du på? Jag hoppar på. Yeah, I got quite the sun. The mechanic, yeah. I drive. Really? That is me. Wow. Is this you? This is 4 or 5 years ago. No. What? Here in Holland. And that, this is that was an Honda CB 350. Ah! You guys from Holland. Oh. Made our day. Made our day, totally. Fungerar allting som ska, eller? Ja, men jag vet inte, det kan vara ett mirakel. Det kan vara att vi får sova bara 3 dagar. De bara ropar här inne att det blev bra, men tydligen så blev det inte så bra. Så att vi får väl se och avgöra när de ropar hej nästa gång. Vi har humöret upp i alla fall. Det är det viktigaste, kaos. Ja, vad blir det för mat idag, Backman? Ja, det... Ris och bönor. Har vi ätit det i några dagar nu eller? Fantasifullt. Fantasifullt, ja. Vi går in i labyrinten bara för att hitta vägen ut. Och fast vi aldrig minst det, och trots att vi varit här förut, vi sitter här, vi är strandade för ett par dagar. Och vi tänkte, varför inte göra ett band session? Vad kör vi då Safari? Hur mår du? Jag mår gott. Sovit bra, vaknar, solen skiner. Det finns inte så mycket att klaga på, hundarna mår bra. Vad ska vi köra? Kanske ska vi köra en svensk låt? Jag satt häromdagen och läste min tidning, en dag som så många förr. Och jag tänkte på alla de drömmar man drömt, som en efter en av dessa. Så jag en bild av en flicka med en skarpskjuten kråka i fan. Hon springer iväg genom skogen så fort som hon någonsin kan. Fladdrande lockar och springer på tåniga ben. Åh, jag vet det är sant. Som pappa har sagt, hans liv är det aldrig för sent. Jag har ju hållit på och tjatat på mig nu ett jävla bra tag att jag ska rulla upp en spliff. Så jag gör väl det. Thank you, my lord. Underbart. Ännu en dag välsignad utav den allsmäktiga.